Ett helt vanligt industriområde i utkanten av Stockholm. Men allt är inte vad det ser ut att vara. Här har man nämligen bedrivit topphemlig verksamhet sedan sent 30-tal. Anläggningarna var bevakade. Man ville inte prata, då frågar man inte heller. Allt i rikets tjänst. Djupt under testanläggningen och de märkliga skorstenarna finns en av alla Sveriges hemligheter. Vid en första anblick så ser det här ut som vilket industriområde som helst. Det ligger något storköp där borta och någon industribyggnad av något slag. Och det byggs för fullt. Men det är inte riktigt så enkelt. För om man tittar igen så vi ser de här installationerna rätt så märkliga ut. Det är nämligen så att de här till synes anonyma lagerlokalerna har ruvat på hemligheter i 70 år. Mellan avdelningarna så var det ofta låst. Man pratade inte så mycket om vad som försiggick alltid. Och pratades det lite, då visste vi att det pågick något. Och vi skulle inte vara alltför frågvisa. Säkerheten runt den här testanläggningen har genom årtiondena varit rigorös. Många gånger har det handlat om en mycket konkurrensutsatt marknad, men kanske än oftare om luftförsvar och hela rikets säkerhet. Tidigt 1900-tal så flyger bröderna Wright sitt första motordrivna flygplan. Sen bryter första världskriget ut och man ser snabbt vad flygkonsten har att erbjuda. På 30-talet forskas det och testas det för fullt nere i Europa. Och i Sverige förstår man snabbt vikten av att hänga med i utvecklingen för att inte halka efter. Svensk flygindustri ansåg sig ha ett behov av en större försöksanläggning för utprovande och utvecklande av flygteknik. Det är uppenbart viktigt för utvecklingen av inhemska flygkonstruktioner med flygteknisk forskning och experimentverksamhet. Det är av yttersta vikt att vi ska kunna hålla jämna steg med utvecklingen utomlands, inte minst för försvarsberedskapen. Namnet kommer att bli Flygtekniska försöksanstalten, förkortat FFA. Under stort hemlighetsmakeri börjar man bygga för fullt. Tidigt 40-tal står den första vindtunneln klar här i Bromma, lämpligt placerad precis bredvid flygfältet. Och trots att det har hänt en hel del på 70 år så är faktiskt vindtunnelns själva funktion exakt densamma nu som då. Vindtunneln är som ett stort rör som går utanför byggnaden. Här inne har man bland annat testat det vassaste svenskt flygvapen kunnat visa upp. Ett hemligt projekt som vi återkommer till. Och en hel del andra farkoster, mer eller mindre självklara. Vi
låghastighetstunneln, eller LT1 som den också kallas. Här inne kan man prova allting som har med aerodynamik att göra. Allting från den kanske mest givna som flygplan till lite mer otippade saker som arkitektur. Backhoppare. Oljeplattformar. Cyklister. Tåg. Bussar. I en vindtunnel av den här storleken så kan man ju inte använda fullskalemodeller, utan det är normalt att skala ner en modell så att den passar i en vindtunnel. Det är ju svårt att få in ett helt tåg eller flygplan i vindtunneln. Därför bygger man skalenliga modeller. Måtten är exakta och materialet så väl valt att det faktiskt går att jämföra de små modellerna med hur förlagorna skulle reagera i verkligheten. Måtten måste stämma på tusendels millimeter om mätningarna ska ha praktiskt värde. En sån här modell som driftschefen Kurt Nylander håller i handen kan därför kosta upp på 300 000 kronor. Själva FFA är ju nedlagt sedan många år och idag är testanläggningen privatiserad. Och det pågår dagligen aerodynamiska test här inne i de modernare delarna. Men exakt vad det är som testas där inne eller vem det är man testar åt, det är faktiskt sånt som vi inte får reda på. Eller inte ens komma in och filma. Ett annat hemligt projekt som vi först nu kan prata öppet om, det är Viggen, flygplan 37. Provverksamheten startade i början på 60-talet och pågick i 9 år. Flygplanet togs i bruk 1972. Stridsflygplanet var helt specialbyggt och anpassat för svenska förhållanden. Det som utmärkte det var den korta start- och landningssträckan, vilket gjorde att man kunde landa planet på vanliga svenska vägar. Och det var här på FFA som man provade och testade J37 under stort hemlighetsmakeri. Det här är ju alla modeller som man har provat och just det här är då Viggen. Och ett enskilt data om flygplanet hade inte kanske varit en så stor triumf för en spion att komma hem med. Men här fanns ju allting samlat. Alltså land- och startsträcka, motorkapacitet, bestyckning och vapnens effektivitet till exempel. All information sammanslaget om planet kunde alltså avslöja viktiga försvarshemligheter för en främmande makt. Viggen var i tjänst fram till 2005. Det är som sagt mycket som testats i tunnlarna. Bland annat en del modeller som ser ut att komma från framtiden. Och de här modellerna så kan man ju nästan se det här som en liten tidslinje då. Om det här är 60-70-tal med Viggen så ligger JAS här framme. Och här har vi då kanske framtiden någonstans. Exakt vad det här är, det vet inte jag riktigt. Men det ser ju onekligen rätt så futuristiskt ut. Jag sa ju tidigare att det finns saker här på gamla FFA som man inte ser vid första anblicken uppe ovan jord. Nämligen djupt ner här under anläggningen så finns det mycket snillrik konstruktion som gör att man kan komma upp i betydligt högre farter än i låghastighetstunneln. Under byggnaderna ligger ett enormt bergrum. Rummet kan stängas till och luften i det pumpas ut så att det uppstår vakuum. Ett rör förbinder bergrummet med den friska luften utanför anläggningen. Man placerar modellen av det man vill testa mitt i röret. Sen öppnar man ventilen till bergrummet och luften sugs ner i hög hastighet genom röret för att fylla vakuumet där nere. Vid modellen kan man sedan mäta på hur olika krafter påverkar den.
Här kan man komma upp i farter som dubbla ljudets hastighet. Det här är väl en av de märkligare byggnationer vi har varit nere i. Eller i alla fall på sättet som den används då. Lite förenklat skulle man alltså kunna säga att vi står mitt i en central dammsugare. Bergrummen, de liknar närmast en tunnelbanestation utan perrong, utan utsmyckning. Och utan lampor. De har en längd av cirka 100 meter, 10 meter breda och en 8-9 meter höga. Det syns inte, det ligger där under jorden. På sätt och vis så föddes ett av världens främsta flygvapen här nere i berget på flygtekniska försöksanstalten. Idag används det inte, men man funderar faktiskt på att åter ta det i drift. Tråkiga grå lagerlokaler i ett helt vanligt svenskt industriområde.